välkomna till vårt fantastiska idrottsmuseum. Några små punkter. Vi har hörslinga för er som har problem och kanske inte hör och behöver sätta om era hörapparater. Vi har nödutgångar, har vi längs med hela här, plus där ni gick in. Sen glöm inte att sätta på telefonen sen när ni går hem. Om det är någon som ringer här då. Sen för er som inte är medlemmar, där när ni skrev in er, har vi, ligger där sådana här tidningar som berättar lite grann om oss. Och har ni tur så ligger det ett inbetalningskort för medlemsavgiften som är det facila priset av 300 kronor om året. Och ni som har betalt idag har ju egentligen gått på, hade ni varit medlemmar så hade ni gått gratis in, men det gjorde ni inte denna gången. Vi har alltid subventionerade priser för våra medlemmar. Vi har många. Där ligger, står ett bord där ni kan se vilka arrangemang vi har som är på G. Och ja, sen ska jag inte prata mycket mer, utan nu ska jag lämna över till Nils-Olof, så ska vi ha en trevlig afton med, i Vasaloppets tecken. Men välkomna hit allihopa! Hej allesammans! Nu saknar jag två stycken här, Lisa Rångeby och Göran Olsson. Ni får ju resa er på ni sitter. Där sitter Göran och där sitter... Där sitter Lisa, där bakom. Det är Göran och Nisse och jag som har samlat ihop lite material till utställningen som Bosse Jonsson som sitter där. Utställningsansvarig på Idrottsmuseet. Gjort så fint, ja. Vad sa ni om vintern? Den har inte varit så speciellt bra. Var har ni varit och åkt skidor i vintern? Vasatorp. I december. Gick det en dag? En vecka. En hel vecka. Två tror jag att det var. Ja, det missar jag. Fram till benen. Klåvaröd, ja. Eket. Okej. Förlåt. Woodlands, ja, just det. Och själv har jag och min familj, barn och barnbarn, varit i, på Perstorps golfbana. En fin spårbarn. Men ingen som har varit uppe i Hulebäcksaren? Nej. Här framme sitter Rune Isaksson. Rune och jag, vi har ju åkt mycket skidor tillsammans. 1972 bodde du och jag. Och våra kompisar i HSOK, Olle Karlsson. Vad heter det? För Tillman, Martin Fromm. Och på den tiden, 1972, Bertil Lind hade ju Lindvallen. Och det var alltså en tegelbyggnad. Rött tegel. Och där var väl en 10-15 rum. Och det var alltså Lindvallen 1972. Förmodligen har många av er varit på Lindvallen senare. Och det har ju växt otroligt mycket. Men det var på den tiden, ja. Vi är rätt många veteraner som kommer från Helsingborg. Där har bestämt 13 stycken. Och några är med här ikväll. Bland annat Rune och Sven-Erik Persson. Allmänt kallad för Svenne. Där sitter Svenne, ja. Från början så åkte jag ju med HSOK, mina första 20 Vasalopp. Och sen så, av någon anledning så blev det IFK sen.
Och då kan man ställa frågan till Svenne. Har vi en mikrofon här? Hallå, hallå. Det låter bra. Vad sa du, Svenne, om hur kunde det bli så att, för att från början så var det HSOK som var den stora skidklubben i Helsingborg. Ja. Vi var ju väldigt många som åkte från Helsingborg. Och sen så blev det mer och mer i IFK Helsingborg. Och IFK Helsingborg är väldigt stora idag. Och i HSOK har vi ju en duktig skidåkare kvar som heter Lars-Åke Forsberg. Men så mycket mer är det väl inte. Men varför blev det så, Svenne? Ja, det blev... Ja, tack. Anledningen till detta det var ju att min gamla fotbollskollega Åke Olsson i Rå och jag, vi sa vid tillfället då vi var uppe på fjället i Norge att ska vi inte ta och köra Vasaloppet? Jo, det provar vi på. Två halvbackar som har sprungit ihjäl sig på Olympia var den träningen vi hade. Plus att vi hade lite i skidspåren naturligtvis också. Men vi anmälde oss och körde upp med Åkes bil. Fram och tillbaka hade med oss våra söner Tor och min putte. Och bodde i källaretage. Fyra stycken. Vi kunde knappt vända oss, bara så trångt det var. Och sen visste vi inte vad det var för folk vi hade med sidan om oss i föreningen och så. Vi hade inte varit på något möte. Men vi hade löst ett medlemskort i IFK Helsingborg. Och efterhand, som åren efter debuten i Vasaloppet gick, så kom jag ju med i styrelsen på någon suppleant historia. Och då fick man ju göra någonting. Och så sa jag, vi kan inte hålla på och köra med bilar med så många som ska upp, utan vi får hjälpas åt. Och jag står gärna till förfogande och ordnar en tågresa. Och det gjorde vi. Och första året så var vi ju bara IFK-are. Vi gick på och ner på ungfärgstationen och hade sovvagnar upp, så vi kom upp till Borlänge någonstans. Och sen så fick vi så småningom byta för att komma till Mora. Och sen från Mora med buss upp till Transtrand, Larssons pensionat. Ligger precis vid bron över älven till kyrkan. Och för er som kommer upp där sen och tittar efter var vi har bott. Och det blir ju en liten fullträff att man kunde få ett sådant boende och ha klubbkompisarna med, spåra varandra. Och vi hade ju inbördes bönderna naturligtvis till maten och till kvällarna och så vidare. Och sen vid ett tillfälle så kom Lugi. Vi satt på tåget upp till Transtrand, eller med bussen till Transtrand, så kommer en av killarna fram och säger, du, kan vi inte få följa med på tågresan mer? För det hade ju varit väldigt fint. Ja, sa jag, inte mig emot. Det var att vi utökar kvoten och ser om vi får några. Och det gjorde vi. Och tillsammans med Lugi så drog vi upp detta. Så det blev väldigt populärt. Och när du frågar här, Hans-Olof, varför vi
vi fick medlemmar eller varför det blev så mycket där, så var det väl detta som vi alla är utsatta för då och då. Bekvämligheten. Att det var plats reserverat i sovvagn, det var plats i buss, det var plats i tåg. Och vi kom fram till ett bestämt ställe där maten var reserverad och där vi kunde bo en hel vecka. Och sen kom bussen och hämtade oss. Nej, det gjorde den inte. Vi fick gå ifrån skolan vid Målparken ner till stationen första åren och ta tåget vidare bara hemåt. Sen utökade vi detta med bussar, dels härifrån Helsingborg. Så vi hade till och med ett par bussar i början. Och det var ju att vi körde upp på natten och kom upp på förmiddagen eller middagen till Transtrand och våra platser där. Och det blev populärt. Ja, och jag skulle nog vilja säga att det gläder mig idag att IFK fortfarande har kvar denna ritual. Vi hade ju duktiga killar med här som hjälpte till och organiserade det hela. Och bekvämligheten, det är det vi applåderar när vi åker med IFK. Och det har jag fått många klappar på ryggen om och så genom tiderna. Och själv tyckte jag det var jätteroligt. Jag har varit resledare på sommaren eftersom jag har haft skollärarjobb. Varit ledig så jag kunde ta turister med ut på olika ställen. Även uppe i Norge och visa dem runt. Och då låg en sån här grej ganska så nära. Så det var inte någon större åtagande, kraftprov eller så. Utan det var bara glädje. Och glädjen blev inte mindre om åren. Vi växte ifrån 11 var vi i början. Nej, 1971. Och 11 stycken var vi. Och sen var vi väl uppe i 350-60 medlemmar i IFK. Men vi hade minst 2 bussar till Måla och Sälen. Och detta fantastiska konceptet, det nappar jag ju på. Ja. Än att man själv skulle ordna resa och boende och allting. Så då fick man allt serverat. Och sen var det ju hungriga på vägen upp. Jag hade inte vågat äta hemma. Utan det ville äta när man kom upp mot Ödeshög. Och där stod vi ju i långa köer de första åren. Så sen fick vi ändå ta och säga att ringa upp och säga nu kommer IFK och nu ska vi ha pytt, vad det var för allt, pytt med dubbla ägg, stekta ägg och till kvälls. Så det var färdigt och där reducerade vi tiden med säkerligen 3/4. Och, vi tackar med dig Sven för detta. Ja, varför blev det nu så här med HSOK som var den stora klubben på 60-70-talet och att det blev en sån förvandling till att man gick över, men det har ju Svenne berättat. Vad sa Marcus Selander från HSOK? Han sitter här. Lite tråkigt ju, men HSOK satsat på orientering istället. Ja, vi har ju hört. Ja, nu ska vi se. Jag vet. Så. Ja, vi har ju hört förklaringen här. Vi hade många stolta skidåkare i HSOK som har gjort 30 Vasalopp och mer. Martin Frum 38, Kurt Hillman 40, Rune Isaksson som sitter här 30 Vasalopp och så vidare. Men jag tror det går mot att klubbar koncentrerar sig på orientering eller skidåkning. Och HSOK har ju blivit den största orienteringsklubben i staden. Precis.
Det är väl det jag har att säga. Precis. Jag kom till klubben 83, va? Så jag har inte den där fina historien som han har. Men vi har stolta skidåkare i Helsingö. Men vi är goda vänner. Vi är goda vänner, absolut. Det är det. Okej. När jag satt, vi är många veteraner i Helsingborg. Och en hel del är här ikväll. Och vad är det då för fördel med att vara veteran? Bland annat så startar man i startled nummer 5 i Vasaloppet. Och det, då är man, har man rätt många efter sig. I 10 led, jag står man nu i 5:e ledet, så är det rätt så. Och även på öppet spår har man en fördel. Och 30 lopp, ja, borde jag säga. De flesta här, de har ju antingen varit med i HSOK från början eller och sen vidare med IFK. Men vi har en här som varken har varit med i HSOK eller IFK Helsingborg. Han sitter här framför mig. Han heter Lars-Erik Svensson, men är väl mer känd som Hästhultan. Lars-Erik Svensson, Hästhults AIK, har han alltid tävlat för och fortsätter väl med det, misstänker jag. En liten fråga till dig. Speaking please. När åkte du ditt första Vasalopp? 64. 64, ja. Och det senaste? 18. 2018 det senaste. Och vilket lopp i ordningen var det? Vilket då? Vilket lopp i ordningen var det? Ja, det var 50. 15:e loppet. Vad sa ni? Skåning i Vasaloppet. Har glömt för länge sedan. Men det var många. Men då har jag... hade en 10-årsperiod här i Skåne när jag var lite värre än de andra. Ja, mycket värre. Men sen, det var en, du hade en jobbig konkurrent i HSOK. Forsberg. Lars Åke Forsberg, ja. Ja. Mm. Ja. Och sluttampen blev han där. Ja. Ja, han var också duktig. Ja, ja. Ja. Men här framför dig, här sitter en som är rätt duktig också. Han heter Dan Glans. Han har ju varit stått högst upp på pallen i Holmenkollen. Och Dan är inte känd för att vara en skidåkare. Utan han är mer känd för 3000 meter hinder. Montreal 1976. Han var inte först då, för det var ju Anders Gärderud, men han kom inte långt efter. Så att, men Dan, vad sa du om Holmenkollen? Mästare där, högst upp på pallen, va? Ja, det var väldigt roligt. Det var 1975. Så roligt! Det var så skoj, för det var... Det var ju ingen snö här i Skåne. Det var helt så att vi tävlade om samma förutsättningar alla. Och jag hade varit inbjuden till Brasilien för att springa ett lopp där på nyårsafton. Och så stannade jag en månad i alla fall där och utnyttjade den där värmen och fina klimatet. Så där mellan 38 och 40 grader varje dag. Springa 2 timmar i. Så att, men så efter en månad, men så när jag kom hem, så efter den här Brasilien-trippen, så fick jag höra att DM skulle vara. Jag tänkte, jag inte alls förberedd för det här, men så hörde jag att det inte varit någon snö här alltså, och det skulle tas en buss upp till Holmenkollen. Så jag hakar på det. Jag hann bara precis hem och hämtar mina trälagar. Det var ju träskidor på den tiden ju.
Ja, du hade kanske plast redan då. Nej, för 17. Träet var bäst. Ja, ja. Och jag minns det så mycket väl, för att vi körde ju tre varv. 3-5 kilometer slingor. Så när jag firar det får du bli före. Alldeles vanligt. Det var så här att vi körde 3-5 kilometer och som sagt jag ställde upp på samma förutsättningar. Jag faktiskt tog ledningen på första varvet. Du lät tvåa. Och på andra varvet så bröt jag en stav. Så jag körde en stor del av det 50 meter som är en stav. Och de gjorde sig väldigt lustiga faktiskt. Gjorde man lite i Aftonbladet. Några dagar senare så visade de en bild av mig. Och så sa de där Dan Glans som kör skidor i Norge på, liksom på Gustav Vasas sätt. Med en stav kunga där. Men jag tog tillbaka ledningen. Och jag faktiskt vann. Det var inte bara gånger jag slår det. Jag slår det ett par gånger ju på DM. Jag vinner i Österbildesbanan med. Det har du inte. Stämmer, ja. Och så slår jag det i DM på Tyringe. Något år innan. Men då var Ernst Jönsson. Ja. Vann och jag var tvåa. Och det här med Holmenkollen, det var jätteroligt för att jag vet, det var ju väldigt kuperat. Vi var inte vana vid det. Det var den. Ja. Ja, just det. Och min far som var en väldigt stor skidentusiast, han var ju med uppe också. Och han var också deltog och en av de här ett av varven som han var på väg ner där så ser han i backen stå alltså en stor rejäl hund mitt i spåret. Och min far som bara kan skånska, han skrek ur spår! Men den här norska hunden förstod inte det va? Så till sist så stod jag där så att han var tvungen att kasta sig ut i snön och så missade han sina glasögon. Och efter dem, utan dem kunde han köra skidor, jag såg ut spåren. Så. Och det var så roligt för när vi kom hem och min mor fick se honom. För han hade då tejpat glasen så han såg ut som döda med ljud. Alltså. Så sa mor, men Kaj, vad har hänt? Då berättade han att han bara kört lite. Det var det här DM-skedet med andra bältet, så att. Men det tyckte jag var väldigt roligt där uppe. Vi har lite minne från den. Olle Karlsson var bland annat också med. Ja. I det loppet. Och ja, det minns jag väl, så att. Det hördes när han kom. Olle? Ja. Ja, ja. Jag måste berätta en sak. Vi hade ju en skidlöparträff i Tyringen för några år sedan. Som jag höll i. Och det var väldigt konstigt va? För att det första jag egentligen ringde och bara komma, det var ju Les, Lars-Erik. Egentligen så kom jag så han så. Sen då, någon dag efter tänkte jag, Egon Johansson, du minns han gjorde ju ett kanonbasaloppet. Och jag tänkte, han måste jag med. Det var så här att han hade bestämt sig kvällen innan att han skulle åka hem på morgonen för det regnade. Men så frös det på, det blev ett jävligt glädje. Så han ändrade sig så han stannade. Men i alla fall, så han hade ju en tid som stod sig i många år. Och jag besökte honom då i Emmaljunga. Hämtade honom upp och så undrade han var jag kom för det där. Så berättade jag att vi skulle ha några skidlöparträffen. Och så sa jag, jag ska hålla i det. Och har du några bilder och dylikt av foton och tennisuppklipp för jag ska visa bilder till Per. Så sa han, det då, det är hår resa på för att för kvart sen tog jag fram alla mina skidlöparbilder. Så han, och de ligger där borta, sa han. Så gick jag fram och tittade och överst av de korten var ett kort av där jag, han, din bror, lillebror med och så Olle Karlsson. Så väldigt märkligt. Men det slutade faktiskt inte med det. Och det kommer du kanske ihåg. För så var det en väldigt duktig skidåkare i Skåne som heter Ingvar Eriksson också från Lundsboda. Och jag tänkte han måste jag kontakta och jag tog min telefonkatalog. Och jag tänkte han är ju så pass, han har ju en vanlig telefon. Så jag, men i Lundsboda låg det bara inte med i vår telefonkatalog. Och när jag står och håller den här telefonkatalogen så ringer min telefon.
Och då ringer den här mannen till mig. Och vad tror ni jag säger? Till dagen har du tänkt på, har du kontaktat Ingvar Eriksson? Så berättar jag att jag står här och ska på chef försöka ringa. Jag ska leta upp hans telefon. Det behöver du inte, för jag har redan skrivit ner det här, så. Är det inte konstigt? Ja? Märkligt. Så, nu ska vi se. Då tackar vi för en liten trevlig historia här. Alltså, vi programmet som följer då, vi kallar det för idrottsgodis. Och sen så efter det så kommer jubileumsvasan, och då är det Lennart och Patrik som ska berätta om deras bravader i spåret den 12:e jubileumsvasan. Och efter det så har vi en programpunkt som heter vad Vasaloppsåkarna har för sig innan Vasaloppet och under och efter. Lite sant, ja. En liten film om det. Så att nu ska vi se om det funkar när jag trycker på knappen här. Han har några undan. Och här kommer många. Aj. Och nu är det inte många meter igen. Och Fusken kommer upp. Han klarar honom inte. Ta det lite lugnt. Du får ganska hårda stoppare, säger jag. Jag undrar om det här verkligen ska räcka. Han är alltså 8 sekunder efter Gary Hall. Ja, han kommer att hamna på en andra plats. Oh, that's the worst thing that could have happened. Det gäller för Furlander att vara med nu. Han får inte tappa någonting till Klim. Anja Persson och... Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, and I'm feeling good. Fish in the sea, river running free, you know how I feel. Blossom on the tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, all having fun, you know what I mean. Sleep in peace when day is done, that is what I mean. And this old world is a new world, and the bold world for me. For me. Hon har 50 meter kvar, det är precis att de kommer att hinna. Det är frågan om sekunder. Hon har 400 timmar i mål nu och har vunnit. Nej, titta. Vilken underbar bil. Olympisk mästare, Sverige. Hon har tyskespannet. Och Gärdus stoppar mot mål. Gärdus tar guld. Fortsätt så där nu, gubbe. Då slutar den här dagen trevligt. Och han vinner! Thomas Hassberg, guldmedaljör. Nej, det handlar om 10 miljoner. Alldeles, och det är bra spelat. Och det är 2-2. Det är Thomas Hassberg. 13:48:50 ska han klara. Inte mycket, men han gör det. Och hon kan komma att ta det nu. Och det gör hon med 6700. Det där är svensk guld. Ja, det blir svensk guld. Ja, hon vet att hon vinner. Han är 10 meter kvar. Brylander, vår gång. Yes! Det ska bli OS guld nu, Stig. 1:29:33 att slå det. Ja! Vart OS guld. Yay! Yes! All the stars when you shine, you know how I feel.
sense of the pine. You know how I feel. All freedom is mine. I know how I feel. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life. It's a new day. It's a new dawn. It's a new life. It's a new dawn. It's a new day. It's a new life. Oh, me. And I'm feeling good. I'm feeling good. I feel so good. Feeling good. I feel so good. Damstafettlaget, längdskidor. Damstafetten i Sochi blev ett stort drama i fyra akter. Det var Ida Ingemarsdotter som inledde. Och Ida Ingemarsdotter i en bra position. Sverige växlar som tredje lag, fyra sekunder bakom Ryssland. Sträcka två, Emma Wikén. Ja, hon ser ut att hänga med väldigt fint. Anna Haag höll storfavoriterna Norge bakom sig. Anna Haag är med något sådär. Men fram till täten var det 26 sekunder när hon skickade ut Charlotte Kalla. Hon är kapp, hon är kapp! Kalla ytterspår. Ta in en Kalla där. Ja, gör det. Bra, hon är förbi, hon är förbi, hon är förbi! Charlotte Kalla leder. Det gör det, det gör det, det gör det. Det är helt makalöst. Här var Charlotte Kalla i sitt esse. Och när var detta? 2014 i Sochi. Ida Ingemarsdotter, första sträckan, Emma Wikén, Anna Haag och Charlotte Kalla 26 sekunder efter Finland och Tyskland. Fantastiskt. Och vem fick bragdguldet det året? Det fick det svenska damlandslaget. Och 2014 var detta. När tog de svenska damerna ett OS-guld senast? Är det någon som vet det? 60. Vem var det som svarade? Hans-Ove förstås. Det var Hans Ove. På den tiden, 1960, det var Skåvälje 1960, då var damerna riktigt vassa då också. Och en av damerna har vi ju försökt få hit här, men det gick ju inte. För hon fyller 90 år nu i veckan. Och Britt Strandberg som åkte andra sträckan. Hon bor i Gävle och så lite svårt. Och sist, Emma Johansson körde första sträckan. Sonja Edström körde den sista. Men vi har ju faktiskt Emma Johanssons kusin här. Han har inte så lång tid. Jag kan ju inte, han sitter ju där. Ja. Har du någonting att berätta om din kusin Emma? Vi ska se, vad har vi... Det kommer ju. Alla vill höra. När jag tänkte så här, Lise-Olof, om du själv berättar hur det här fantastiska, när du lyckades få iväg nästan hela damlandslaget till Järnprisutdelningen, var det inte så? Bragdguldet var det. Bragdguldet, ja. Men jag tänkte närmast om du sa någonting om din barndom och när du,
när du stod vid spåret och servade henne med lite dryck och lite sånt. Upp i Irma kommer ju, hon bor i Boden. Irma bor i Börjesbyn utanför Kalix. Aha, okay. Själv bodde jag i Kalix då på den tiden. Ja. Och Irma bodde ju hos oss då i Kalix när det var DM-tävlingar och sådant. Och då kom jag ihåg att hon vispade ihop ett par råa ägg som så att hon skulle få kraft för att klara den där loppen som hon gjorde. Och sen så skickade hon med mig i spåret med en kaffetermos. Och den ville hon ha i sista nedförsbacken när det var ett par kilometer kvar. Och så då stod jag där. Men för att göra en lång historia kort så ska jag vilja berätta min senaste kontakt med Irma. Det var, vi brukar ha lite jul, skicka lite julbrev till varandra. Och i det berättar hon hur fantastiskt det var för henne att få komma i TV tillsammans med Britt. Och tyvärr kunde ju inte Sonja komma. Men hon tyckte det var en fantastisk, jag ska kalla det avslutning eller en slags fullföljning av hennes skidkarriär. Som något helt nytt att få komma till TV och berätta. 54 år senare. Ja. Med guldet. Ja. 54 år senare. Så. Jag kan ju fortsätta där om du vill. Men jag har ju headsetet så. Ja. Och eftersom jag då har haft mycket kontakt med Lars och vi har gjort mycket skidor tillsammans på Hallandsåsen bland annat. Så tänkte jag. Så skrev jag några rader till idrottsskalan och då var det ju frågan om bragdguldet. Så skrev jag till dem att jag har ett förslag på vem som ska dela ut bragdguldet på idrottsskalan. Och de hörde jag av sig efter ett tag. Och då sa jag ju det att de som tog OS-guldet för 54 år sedan, är det inte lämpligt att de får komma och dela ut bragdguldet? De tyckte det var en limrande idé. Så de fixade till det hela och sett till så att tyvärr så kunde inte Sonja Edström komma, men Irma Johansson och Britt Strandberg kom ju. Och lite av det kommer här då. Vi har nämligen ett pris till att dela med oss utav. Och vilket det är, ja, det annonserades på Centralen här i Stockholm den 2 december. Jag talar naturligtvis om Svenska Dagbladets bragdguld. För sensationellt olympiskt guld, vunnet genom laganda och starka individuella prestationer, krönt av magisk spurt. Svenska Dagbladets bragdguld 2014 går till damernas stafettlag på längdskidor. Ja, nu står jag här tillsammans med Anders Lindblad som är sportkronikör på Svenska Dagbladet. Men kanske ännu viktigare, du är sekreterare i bragdnämnden. Och vi tänkte ju som så att vi skulle göra det här lite annorlunda i år. Varför då? Vi vill verkligen uppmärksamma att det här var ju en historisk bedrift som tjejerna svarade för borta i Sochi. Senast ett svenskt damstafettlag tog OS-guldet så pass länge sedan som 1960 i Squaw Valley. Just det. Så det är av en historisk karaktär. Och 1960, det är 55 år sedan. Inte direkt att vi kanske kommer ihåg det eller har det på näthinnan. Men låt oss fräscha upp minnet och titta här. Det var de åttonde olympiska vinterspelen i soliga Kalifornien på 2000 meters höjd. Den olympiska fanfaren tonade ut över det väldiga bergmassiven i Kaliforniens Squaw Valley. Sixten Jernberg var förstås den svenska fixstjärnan under spelen. Men den 19 februari riktades blickarna mot damernas 3x5 kilometer. Sovjet
var skyhöga favoriter. Men när Eroshina föll strax efter start kunde Irma Johansson dra ifrån och skicka ut Britt Strandberg med en säker ledning. Och Sonja Rudström på avslutningssträckan gick i mål 42 sekunder före Sovjet. En skidsensation var ett faktum. Mina damer och herrar, nu har vi dem här för att lämna över bragdmedaljerna. Från Två Valley, Irma Johansson och Britt Sandberg! Det blir lite konstigt sådär att hon hör inte riktigt vad han säger. Hej, förlåt. Det var som sist. Förlåt, hej. Hej, välkomna. Kom, vi ställer oss i ljuset tycker jag. Ja, vad bra. Så, hej tjejer. Så, får jag säga tjejer? Det kändes naturligt. Det är okej, va? Ja, det var väldigt... Ja. Ja, det var så där kanske. Ja, nu ska vi försöka klara av det här. Men jag håller med. Jag ska vara lite mer formell. Det är härligt att ha er här. Men var ni inte tre stycken när det begav sig? Var är Sonja någonstans? Och så har vi borta ena flickorna. Ja. Hon hör lite dåligt. Ja. Var är Sonja? Sonja kunde inte komma. Nej. Men jag tycker vi ska vinka till henne och säga... Två sitter och tittar nu. Vad bra. Vad härligt. Hej Sonja. Ja, men det är här. Vad kul. Men får jag fråga. Och apropå att Sonja sitter och tittar. Ja. Satt ni och tittade när vi såg det här magiska? Ja, tackar för det. Och då de här flickorna åkte, då kunde inte jag till sitta. Då var du upp och heja framför dig. Ja, jag sprang och då alla kom, vet ni. Då var jag igång. Ja, det var så. Jag vet exakt hur det är. Den känslan är... Den är otrolig. Men, är det så? Men ni åker inte skidor längre själva? Ja. Åker ni skidor? Du åker skidor fortfarande? Jo, det gör jag. Jag åker skidor fortfarande. Ja. Jaha, det var där. Jag har så bra, för jag har spår ända hemifrån. Spåren ända från? Ända från trappan. Nej, men det är bara... Så det är bara att sticka ut varje dag då? Kliva om och kliva in för skidor och åka. Nej, men vad härligt. Ja, det är... Men hur är det med dig? Är det skidor fortfarande? Nej. Nej, det har du lagt av med. Ja. Du körde ut för bara, eller? Ja. Ja, vad härligt. Vad okej. Men det är ju som att vi ska dela ut medaljer. Ja. Och när det begav sig och ni skulle få era... OS-medaljer, då vet jag att det blev strul. Ja, just det. Då blev det när prins Bertil delade ut medaljerna. Och då upptäckte Sonja Enström att vi fick bronsmedaljer. Fast ni skulle ha fått guld. Ja, vi skulle ju ha guld, vet du. Och då fick vi bransch, men de prins Bertil ordnade där så att det gick så bra. Så prins Bertil, han ordnade så att det ändå blev rätt. Ja. Men då får vi hoppas att det inte blir strul här med medaljutlämningen. Å andra sidan så har vi ju en prins i publiken som kan ställa det till rätta i fallet. Ja, det har vi. Ja, det har vi. Det har vi hört. Ja. Så vi säger bara, var beredd i alla fall. Vi får se. Stunden är kommen, mina vänner, när 2014s damstafettlag ska ta emot de här medaljerna. Varsågoda. Tack. Så tar du. Så du, stora, stora. Många kan också se det. Grattis. Att du är duktig. Grattis. Nu är det
svårt. Vi saknar ju Kallas, den fjärde. Hon skulle varit här. Ja, Kallas skulle ha stått här. Nu håller jag med. Då måste vi skicka en hälsning till Kalla. Ja, men det kan vi göra. Vill vi skicka hälsning till Kalla så kan vi titta in den i kameran. En hälsning till Kalla. Hoppas att hon... Ja, att det ska gå bra för henne. Ja. Så, det var det. Nu kommer vi till nästa lilla programpunkt. Jag bara säger så att jag har faktiskt där 2012 när det är 400-årsjubileum av olympiska spel i Stockholm. Så av någon anledning så var alla olympier inbjudna och från av alla levande olympier. Och så där. Så letade jag upp Squawelli och den då, som var med där. Ja. Och då frågade jag två damer där. Är någon av er Irma Johansson? Ja, alltså. Så vi hade satt och jag berättade för henne att jag satt upp 1960. Vi hade ingen tv då. Man satt en rad. Ja. Och jag var, hon var väldigt trevlig. Så att jag träffade henne där uppe. Jag kommer ihåg att hon har talat om detta. Ja. Ja. Så. Tackar vi för det, Dan. Och så lämnar vi över ordet till Lennart Kringberg och Patrik Nilsson som ska berätta om ett helt fantastiskt lopp. Den 12.2.2022. Varsågod. Jag ska börja lite. Lennart Kringberg heter jag. Jag har mitt förflutet då från löpningen och skidåkningen halkar jag in på med åren då. Ja. Sim. Ja, jag har bakgrund som simmar också. Och vi har Bosse Landin här nere. Han är en simtränare i Helsingborgs simkunskap. I alla fall så när vi i år då, eller förra året så kom det ut då det här med ansökan till jubileumslagbasen och då skulle man ju berätta om sig själv och man skulle skicka in bilder, man skulle ha tidsenlig klädsel och allting och det är lite grann det här föredraget ska handla om vår resa fram till starten. Och jag kan ju säga, det var gånger där jag ville ge upp och ni kommer att få möta dem, men speciellt ska jag nämna Örkeljungas golfbana, skidbanan där. Det var ingen rolig upplevelse när det var vått på träskidor. Och sen lite grann då om dig då också, Patrik. Jag är Patrik Nilsson, bor i Landskrona, jobbar med rullskidor och läckskidor och beställt utstiden. Förflyttat inom mobiltelefonmarschen så jag bytte bana helt för 10-12 år sedan. Så att vi har gjort ett fantastiskt äventyr med Lennart och jag har sett dela glädjen och mer än dubbel glädje. Just att kunna gå i mål tillsammans, göra allt detta och prata om det sen. De som åkte ensamma, kom i mål, tog bilen hem, det måste vara tufft. Och då tänkte jag börja hela den här presentationen med att inleda med den här starten. Vi ser att det är facklen och... Ursäkta lite. Nej, lamporna i taket. Lamporna i taket. Nej, det här är då starten. Den är alltså 7.04 på morgonen. Vi anleder till starten cirka 6.25-6.30. Och marscherar in då med vafaller och liksom... Allting de gjorde här på Vasaloppet är tidsenligt. Och det fanns inga mikrofoner eller någonting, så instruktioner till loppet fick vi en som stod på några pallar eller pall och ropade ut det. Jag kommer till det sen. Men jag tänkte börja med att visa den här starten då, ja. Och den som... Där!
Ja. Jag ska egentligen börja med en liten sak här borta, bara så att ni ska få lite grepp om vad det här är för något. Det här är alltså träskidor. 2,40 långa. Och vi satt här och skrattade lite, han som gick upp på sidan där. Jag tror han hade 3,20 skidor. Och de här skidorna hade jag då tänkt åka på, ska jag säga. Men helt plötsligt då, när vi håller på och får ordning på materialet och ni ser att jag har klätt upp dem med lederremmar, då kommer en varning där på en intern Facebookgrupps sida då. Ja. Tunnel provåker sina skidor 30 meter och bindningarna går, hela skidan spricker. Är det någon som vet varför den här skidan liksom, den här är en 100-åring då. Och det finns tre olika material att bygga en skida på då. Det är ask, björk eller tall. Och sen är det en nord- och sydsida, för man klyver alltså mitt i stammen då, ja. Och sen då, det som håller ihop skidan, det är ju ådrarna och det som är mellan den här kådan då, ja. Och 100 år om den här skidan ligger fel, då blir de ju snustorra. Det var det som hände, tunnel, att han. Och då går det alltså, ska ni bara veta, det går ut larm i princip i hela Sverige då. Och där säkert ringer det säkert 25 samtal. Jag kan fixa skidor, jag kan fixa stavar. Men vår resa var ju inte på det sättet, utan vi fick här nere i Skåne på vårt eget sätt lösa det här. Vi hade inte de resurserna. Och kan jag visa en annan spännande sak på dem också, det är ju att de här läderbindningarna som kunde ha sett ut här längs sidan. Då hade man ju väldigt bra fäste, mycket på backen. Men du hade noll koll i backarna mer. Så vi såg det, vi hittade Simrishamns bindningsfabrik. De tillverkade metallbindningar på 1920-talet i Simrishamn. Så att, då visste vi att vi fick ha lite hjälp. Men det kommer vi till. Och den mannen hette Kapten Rimfors. Och startade de här stålbindningarna. Och jag tror han var 20 år eller något, flyttade han upp till Östersund och blev kvar där. Men hans son, eller barnbarnsbarn, gör fortfarande bambustavar nere i Simrishamn. Och han hade jag jättemycket hjälp av, hur vi skulle bygga de här stavarna. För de första stavarna, det var ett fiasko. De vägde 1,2 kilo styck. Ja, det var ju snygga. Och sen funkar inte pendeln då med staven heller då, för att du får belasta handleden mycket, mycket mer, ja, och så vidare, så vidare. Och till saken har ju då också, sista veckan då sätter vi igång då, för Patrik kommer upp, och sen den veckan är jag 14 gånger i byggshoppen. Och jag lovar, jag är beredd att köpa stellagen där färgen står, för att längst ner på staven så ligger en liten stålring som ska hålla ihop den här trugan. Och ringer till Patrik och ta med ett handtag i en färgburk, för det är liksom allt som gäller. Jag hittar lösning på lösning på lösning. Och sen gäller det att välja stavarna också då, och inåt i staven är det ju luft, så där stoppar man ju ner en mindre bambustav så att spetsen inte ska åka in, ja. Men vi fick ihop de här stavarna, och ni kan titta på dem som står där på backstockan då, som är jag då. Jag är lite tråkig där borta, det är lite roligare här. Vi fick ihop dem fredag morgon då, klockan 2 så var det fotografering. Ja. Den här bilden ni ser här, det är ju den bilden, det var en tjej som åkte Vasaloppet. Och så resten var, de flesta var ju från Norrland, och den som vann första Vasaloppet, det känner ni säkert igen, att det är Ernst Alm då, ja. Och där borta står tjejen som åkte. Men det är inte första året, utan det är Marit upp det andra året. Så nästa år är det en hyllning till Marit. Ja, 100 år sedan hon åkte. Ja. Och hon var sjukgymnast. Hon bodde i Gränges, tror jag hon bodde. Hade en patient som hon åkte 15 km skidor och 15 km hem. Och på helgerna körde hon 60 km. Och ni förstår ju då på liksom
99 år sedan. Du måste ha hjärnkyrkor då för och tjej och kunna göra så här, för att det var inte bra för tjejer att idrotta. Det var ju förenat nästan med liksom olycka. Den här bilden är ganska rolig. För starten var ju 6.02. Tror ni det fanns kameror som kunde filma starten? Så den här fick de spela in dagen innan. Och det lite roliga är, de här två husen kommer jag tillbaka till. För de har en speciell betydelse för det loppet Patrik och jag fick göra med de andra 139. Och det vi hyllar i loppet är pinjonjärerna som satte igång där 1922. En applåd för dem. Här har vi den gode Ernst Alm. Rolf Hammar var här och då var ju du med Dan också. Och det gänget var ju uppe och hälsade på när han var uppvuxen. Och ni kan ju se att den ena staven han åkte på i bruten och liksom. Och han gjorde det här loppet på 7.40 då på de här tre skidorna. Och det roliga är att de är där uppe då, så det går fortfarande historier om han. För han är faktiskt den yngste som har vunnit Vasaloppet fortfarande. Han på ån, älven då, så rår han ut med båten och binder båten. Och han kör alltså roddmaskin på sommaren, fast det är en eka han sitter och ror i. Och då kan ni gissa 1922 när folk går förbi, de skakar ju på huvudet alltså. Här är den berömda stavtillverkningen. Här var allt tillåtet. Och det vi skulle få till en stav då som skulle hålla. Bara att få på den här aluminiumprofilen. Det började sandpappra, det gick inte. Jag fick ta en slipmaskin. Jag tror vi stod 30-40 minuter och slipa ner det ihop. Och kunde trä på dem efterhand. Och så i det här lilla hålet då, här ska man stoppa en pinne hela vägen upp där. Och där ser ni en pinne. Och så får det här att passa ihop och fungera alltihopa. Och sen i botten då så trycker man in en bult och sen ska man då limma det här på något sätt. Och så ska man, vill ju inte att spetsen man gör åker in i staven då, för då har man ju inget att åka på. Ja. Jag vet inte vem tid att bambun klarade inte av stora temperaturförändringar. Så då sprack jag. Så vi hade några som hade börjat tejpa runt bara för att de sprack ju längstledes. Här en bild. Den är upp mot Hulebäck. Vi filmar varandra. Och Patrik har upp en sekvens på mig. Och då får man kommentarer på den att jag har passgång. Tror ni det är bra för psyket? Men här uppe tränar vi. Vi hittade faktiskt ett litet varv som vi kunde köra. Och det var nerifrån Margaretetorp. Och sen går man upp till Hulebäck för backen. Man kan rulla ner under bron. Men sen vågade vi inte köra mot trafiken, där gick vi ner. Och här körde vi så vi fick ihop en 550 höjdmeter och vi är diagonala. Och jag körde på de trögaste hjulen vi hittade. Och de trögaste hjulen vi kunde hitta då, ja, så att det skulle vara så skidligt. Och jag tror till och med du Patrik, i början hade sådana här en kilos blyklumpar här på. Jag var även med armarna liksom, det var inte helgivigt som jag tror. Allt var tungt. Och jag var då på XXL och köpte de här blyklumparna. Jag gick hemma med dem alltså. Och det mest hemska med det här egentligen var ju att när man till slut så blir ju, alltså det som är roligt är att skidorna blir ju lätta. De väger ju lite de här träskidorna. Men när jag skulle åka en dag på de riktiga skidorna som väger 200 gram. Jag lovar, jag kunde inte stå på dem. Här
Här ser vi Patrik. Det här ska egentligen brännas in då med en brännare. Jo, men det närmaste vi kom här nere i Skåne, det var en liknande hårfön då, eller en varmluftspistol då. Ja. Men det tror jag hade en fjälljägare som inte med idag i butiken, så han berättade vad han gjorde i fjällen. Det var en öppen eld och så körde han på och så stod man över elden och körde in dem. Så att då fick man inte känsla av hur mycket värme man kunde lägga på. Men det var, liksom, det var ju svårt att få kunskap. Och ringde vi Vasaloppet visste de ingenting och de sökte också information. Så allting ändrade sig successivt. Vallåret var förbjudet från början. 3 veckor innan så de släppte på detta att vallåret var nog okej. Och då tänkte vi att vi hinner inte prova det. Så vi kör på körat. Nej, och då hade ju vi skåningar satt igång då, för i Munka-Ljungby hittade jag stearin tillverkningsfabrik som tillverkar sån här man doppar ljus med från 1898. Det är väl ganska nära 1922 då. Och sen hittade jag något recept att man kunde blanda kärran med vaxet och så vidare. Men det var lite för lite tid att testa vallen och vallerna kom egentligen från backhoppning. Och i Tyringö dagen har det varit backtorn där, ja. Men där gäller ju när man åker ut för att man har glid. Du vill ju inte stanna vid stupet för då åker du bara rakt ner. Ja. Och det var ju sådana här saker Vasaloppet inte visste om då. Ja. Men när vi kommer sen till loppet så åker vi bara på kärra. Och skidorna har inget spann, utan kärran funkar både som glid och fäste på natursnö. Mm. På konstnär är det svårare, men på natursnö är det en fantastiskt fin produkt. Och kommer det ner något runt nollan, då lovar jag att de går inte. Och jag hade sån erfarenhet uppe i Sälen då, för att hur mycket än har det torkat ur dem här så är de lite klibbiga då. Ja. Det blir isbildning på dem, ja. Och troligtvis knepet då får... Eller vad säger, är det någon som kan det här med när det blir liksom nolla? Nej. Det var ett problem också. Jag träffade en 90-årig som pratade med honom. Han var 15 och jag var som redan 25 år gammalt. Så det var ingen som hade kunskap. Jag ringde Rune Isaksson. Där fick jag lite tips om Norden. Du hade kört med... Man körde på 3 skidor så hade man stearin just med, va? Ja, och sen gnev man in den och får hålla glidet uppe och så stannar man några gånger. Men vi hade ingenting sånt på. Vi gick på ren träkärra. Här är vi redo. Här är det mesta på plats. Det som inte är på plats här kan jag tala om. De här skidorna, vad är de? Treo? Alltså vi gjorde ju ett idiotiskt i början. Innan midsommar. Vi fick ta på de 2 sista tegsnässkidorna med en annan underlag som gled. Man behövde inte köra det. Men de är ju 2,70. De vägde ju säkert 2-3 kilo styck. Så redan därför, då var det med flygvikt och så ska vi klara ljumskar. Sen fick vi ta på de här. De var ju mycket, mycket lättare. 2,40. Lite på kortaste laget. Så vi var uppe i Örkelljunga, där vi natursnö i november och december. Mm. Och det var väldigt fint kör. Och de här skidorna, det är de som står där borta vid vaxlockan. De hjälpte Vasaloppet att ta fram med Tengner. Det fanns ju 110 års erfarenhet där uppe. Och där var säkert ja, 20, 30, 40 som körde med dem. Här ser ni, här är jag. Men här har jag inte fått staven på plats, jag åker på nya stavar, men här sög skidan i den här våta snön. Jag tror vi körde 1 mil på 2 timmar. Och hade vi hållit den farten på Vasaloppet, då hade vi landat på 24. Jo. De där husen jag pekar på, det är de här 2 husen. Och här var det då Olnissa-gården då, var det fotografering då. Jag tror jag står här någonstans och du Patrik står väl lite mer till vänster här någonstans, va? Ja. Ja. Och där ser ni de husen där, ser ni det?
heter en hembygdsgård i Sälen. Så kör man in i rondellen Sälenby och fortsätter rakt fram förbi Systembolaget, förbi Ica och lite till. Så är det en bro över älven. Och då kommer man in på den här med lite våffelbakeri och knäckebrödsbakeri och så. Så här, när det var 100 år sedan, då fick man filma den dagen. Det är en slags fotografering det också. Men vi fick ju då kunna ställa upp oss med skidorna här istället på samma plats. Och detta såg jag igår när jag såg dem där, så tänkte jag, det är för 17 samma ställe. Här har vi banan. Här är Bergaby då, det är här ni kör upp för backen och man kommer ner här och så kommer man till Smågan och så kommer Mångsportarna och Tänning och Evertsberg. Och det är det röda spåret då, ja. Vi startar här borta i Sälen och går upp för och så svänger vi av så här. Och jag tror någonstans här så det är ungefär 9-10 kilometer till Smågan. Vi hade åkt 18 kilometer. Och då hade vi inte mött första vätskekontrollen. För det var bara 3 vätskekontroller på det här loppet. Och det var Mångsbodarna, Evertsberg och Oxberg. Och den här biten in är 35 kilometer. Jag hade bara 1,5 liter kvar i byxorna. I militärflaskan. Här finns människor som har räddat mitt liv. Johanna Larsson som jobbar på Vasaloppet är ute med sonen och serverar pannkakor. Det var folk som langade dricka här då, ja. Och det var ju precis som att det hade gått ut att vi måste stötta åkarna den här biten. Ja. Mycket av sträckan gick ju, ingenting gick ju själva avstoppsspåret utan man hade ju sidan av. Så när vi kom, vi började här och började ligga sidan om. Det kändes som då som autobahn där ute, nypistad, fina spår. Så låg vi liksom i ett skoterpackat spår som rätt många hade kört till. Eftersom som vi körde så blev det ju varmare och varmare och det började regna när vi kom här borta. Men det frös ju på underlaget. Men mycket, så halva sträckan gick ju ute i skogen där vi inte gick liksom nära från spåret. Ibland gick vi i spåret men då hade de hållit upp snön. Så det var mer naturligtvis. Men det var inte den här pistade fina avståndsspåret. Lägg Tänning på minnet nu. Jo, här är på lördagen. Då samlas vi. Vi lägger skidorna, vi får nummerlappar, vi får en tidsenlig lunch. Det är hyllningstal till det här evenemanget och det är fotografering då i gruppfoto. Vi tar singurella kort på oss allihopa. Alla är nere i tidsenlig klädsel då, ja. Här borta finns det lite roligt folk. I Norge då, i Trysil, så gör de träskidor. De var med på hela loppet och hjälpte till med vallning om man behövde det. Här går Mats upp då och berättar vad som gäller på det här evenemanget och ingen högtalare någonting utan det var knäpptyst och så kunde man höra vad han sa. Det var en blandning och det backade så här. Det har ju Claes Åkesson var med på bilden och det backade. Claes Åkesson. Känd från tävla. Och madame där, hon bröt ju, men hon hade väl 3 OS i loppen, va? Ja, vi åkte med henne. Och hon hade åkt Moraloppet, för det åkte jag 3 veckor innan. Och hade hyfsat tid, 4:40 på träskidorna, var jättenöjd. Och då står hon i Oxberg, och hennes stav gått av. Vi har 11 stycken på träskidor i det loppet. Och vi pratar lite och hejar lite och sen träffar jag henne då. Dels här men också ute i spåret. Och hon hade ju lovat då att hon skulle gå mycket, mycket lugnare ut. För i Moraloppet så kom nästan OS-instinkten fram. För hon gick med ut. Stenhårt gick hon ut.
Och sen hon låg efter Patrik och mig, och sen när vi kom bort mot Åksberg, då hade hon fått nog. Då avväck hon och skulle hon på middag. Och vi försökte övertala henne, men det gick inte. Och här, det var rätt mycket, vi kommer nog att få någon egen gjord specialfilm då, för att det var väldigt mycket fotografering och filmning och massa små saker som hände här nere hela tiden. Nej, den biten kändes som en filminspelning, för att det var ju overkligt. Alla var ju traditionellt klädda och ja, det var riktigt mysigt. De tog sig här, det är ju barnbarnen till Ernst Alm. Vi bor i Göteborg idag. Och här är lite prat med projektledaren. Men som jag sagt hela tiden, körde jag med, jag var inte orolig, jag hade nödcentralen vid mig 112 nästa bil. Jag är väldigt roligt åt det när jag åkte, sa till dem i kontrollerna, 112, det är mig ni ska ringa. Och där ser ni jag, 112. Och här är vi redo. Jag tror vi har fått lunchen och allting. Ja. Och då ska jag berätta. 2 veckor innan fick jag covid-19. Jag hade puls, allting var fel på mig. Den här klockan hjälpte mig lite för syremättningen, då var jag nere på 85 och det är ju inte bra. Men med något underverk så var det borta efter en vecka, pulsen var nere på 42. Alla värden var tillbaka. Och det var flera i loppet som hade haft det. Och jag led nog lite grann i slutet av det, skulle jag säga. Du håller med. Ja, du håller med. Okej, 6:30 någonting kommer vi ner. Ser ni vad vackert det är? Och ska ta oss bort då, ja, till starten. Och det här är ju ledgången bort där. Ja. Och lika rimliga som en förstagsåkare, vi visste inte var starten var någonstans, så vi längtade mot den, det var ju längre bort. Alltså hela den här resan har varit som en förstagångsåkare, hur ska man vara klädd? Kommer detta att funka? Kommer det att klara lite regn och snö? Det var detta vi körde i. Allting var liksom, om man har utrustning att hålla, kommer kläderna att funka, hur kommer vädret att bli? Vi visste ingenting. Nej. Här kommer vi till hängtänning. Jag kan lova, det är häst, skit och kära. Alltså vi har kärade skidor och så här såg det ut 1922. Och vi gick inte på den blåa, ni såg det svängde runt lite. Och ja, det var hästsledspår vi åkte på, det var knixigt och lurigt och alltihopa. Och sen där uppe så står det timmermän och ropar, se upp, det är is. I 90-graderskurvan var nere. Och träskidor och det här. Men jag tyckte den resan gick bra faktiskt. Här ser ni liksom hur spåret ser ut då. Ja. Och här är bröderna Alm med oss. Och det är jag som står där framme. Och han vet jag inte vem det var. Han. Nej. Nej. Och då till slut då, efter tändning, så kommer vi fram till Mångsbodarna. Då får vi kunglig mottagning. Allting serveras på porslin. Här ligger läderfällar på bänkarna. Och här finns ett litet bildkollage alltså på hur det ser ut här då. Den ser vi på ute där. Alltså pannkakan var ju en riktig fröjd. Jag var så här, det är mycket bättre än att ta av idag. Ägg är lite speciellt att äta så, men pannkakor är fint. Hästtårtan, hur var det när du åkte första gången? Var det ägg och pannkakor? Nej. Nej. Ingenting. Det var bara ja. Här kommer Wikström som vinner. Han ser i alla fall glad ut. Och alla då liksom tidsenligt klädda i princip. Ja.
Och här står jag, här får jag ett fantastiskt möte då. Du vet byggshoppen som jag sprang med 14 gånger sista veckan. Han, platschefen, står i Mångsbodarna. Jag ser han direkt och så ropar han, håller grejerna. Så har vi Södergren. Det var väl 5 före detta Vasaloppsvinnare med, va? På killsidan, eller? Och... Ja, 4 i alla fall. Södergren har vunnit. Ja. Eller 5. Ja, eller ja. Här kommer Mattias Fredriksson. Och alla var roliga, för man hade tid att prata lite med publiken och så det är inte det här stresset. Mm. Vi har ju inte tagit de här bilderna utan det är friare och supportpersonal som tog det som är lite Emil. Tynell, alldeles dyngsur. Ni ser samma byxor som vi har. Här kommer Staffan Larsson. Han vet jag inte vem det är. Det är Henrik Eriksson bland 27 tror jag. Ja. Kom en till här, ja. Här sitter man på bänkarna och snackar och blir serverad på porslinet. Och det var ju det så första året också. De tog ju en påstånd att lurpassa på varandra. Vem sticker nu och så vidare. Så att det var inte hetsen som det är idag. Och ändå gjorde de det på 7.30. Ja. Det sägs ju att det var ju någon annan som ledde 1922 som gick in i Risberg eller Oxberg och fika. Och han tittar lite i fönstret ibland och plötsligt ser han ju Ernst Alm passera ju. Och efter en stund så far han ju ut i huset och tror att han ska köra i kapp, men det gjorde han inte. Sofia Lind har vunnit några gånger. Är det flest gånger? Ja, 5. Ja. Här kommer Patrik. Varför säger du att jag körde ut från den här första kontrollen? För det var ju ganska trångt som du säger. Vi hade jättebetydligt sånt runt omkring oss. Det var precis som det var i journalfilmen. Det var det trånga, alla klädda liksom. Det var magiskt. Det var en enorm upplevelse. Evertsberg kommer vi. Och här kommer vi 3 stycken. Sista där är Kulanke från Halmstad. Mm. Evertsberg är då 52 kilometer. Här har vi alltså 43 kilometer kvar att åka. Och ja, egentligen har vi inte en tanke på det, för det har varit en njutning. Här vet jag att jag väggar lite, men lyckas få in mig dricka och repa mig igen då, ja. Här är Wikström på intervju. Jag tror det är Evertsberg. Jo, det är Evertsberg. Ser ni liksom en liten kontroll? Här vallar de skidor här nu. Det heter ju Nyding tror jag det heter. Jag har det på en bild längre fram. Ja, men det är stockar som kan brinna. Man eldar mellan stocken och så värmer de skidan så fram och tillbaka. Och här, Nyging heter det. Och den, det här är Oxberg då. Här var det då. Här var det flera stycken som alla om skidorna. Och så eldar på det här gamla. Och i timmermännen som hade det här för att kunna hålla varmen så kunde brinna hela dagen. Här är då, den där bilden ligger nog lite fel där. Nej, det var så de kom in i Erik och förra som jag. Ja. Men här är målgången då på oss två. Här har Erik sin prisutdelning och här är cirka 10-12 minuter innan vi kommer. Och här kommer vi. Där ligger jag och där ligger Patrik. Och vi stannar lite nu så ja. Vi kommer alltså... Och det blir läder någonstans och sånt som släpps rakt ut i skogen igen. Och sen visste vi, och där var ingen belysning. Redan när vi kom till Kopsen så blev det helt svart. Mörket följde direkt.
fick med en kille från Lions med pannlampa, vi fick inte pannlampa på den. Och så låg det flesta svariga som vi såg, han låg bakom oss, försökte lysa upp, men då blev det ju skugga så här. Och så var det regnat, så var det glatt och det var hopplösen. Vi var rätt på det, så jag tror att med om vi åkte i Oxberg och räknade på lite tid så skulle vi gå till morgon klockan 20 utan problem. Då kom vi 2 timmar till liksom, bara för att det var tufft att köra. Det var liksom jubileumsvarsan, nattvarsan och orienteringsvarsan samtidigt. När vi kom där ute i skogen så såg man liksom, där kom ju elljusspåret då borta i Hemus och sen den här orangea lampan. Så kom vi närmare och närmare så var det 2 marschaller som stod där. Det var som att gå i öknen liksom och se sådana här liksom, lite palmer. Och så såg man några till så var det återigen sådana saker liksom. Ibland så var det ditt ljus, eller var det månen som lös upp någonting alltså. Men vi bara gick och gick. Till sist så tog jag den sista klunkan och sen sa jag, du får den sista droppar klinga på mitt skämma mål liksom. Det var så att allting tog slut där ute. Du till och med spydde en gång, vill jag minnas, på ja, sista sträckan. Du var rätt färdig. Jag var helt färdig där ett tag och speciellt här i slutet. Då undrar du nästan med det. Ja, men det var lite så när jag var som tröttad så sa det är detta vi tränar för att få uppleva. All den här träningen är bara för att vi ska få göra detta nu och njuta. Men du såg mig trilla en kvinna. Ja, sen med skrik och den här tjocken då, och då kommer vi in i campingen. Ta oss igenom campingen i Moma camping så skriker han, Patrik, vi gjorde det. Så ska vi sen bara ner över älven. Liten backa, det är inte stor backa. Och så upp lite grann. Klara första backen ner, det är den lilla ner på elven så lägger han sig ner. Han var inte speciellt smidig då. Och jag tänkte, shit, lågbenshalsen alltså. Jag får ju åsa honom, jag de sista 400 meter om så ska behövas. Men vi fick upp honom. Ja. Och sen när vi kom in lite innan detta så hade vi några tjejer från Elbergsgrupp från Skrivit Skåne, alltså de skidgymnasiet. De mötte oss rätt tidigt och sa till dem att vi detta kommer bli det längsta upploppet någonsin, alltså, vi ska bara njuta nu. Liksom. Vi går inte så länge så måste vi uppleva detta. Sen var det en tjej som heter Charlotta, förstod jag sen efteråt. Men hon sprang runt och filmade på, jag visste inte vem hon var. Sen på hotellet på natten så ser jag att det står bilder, då är det en IFK-are som jag går med någon skola upp i Mora, en tjej. Iverson, jag tror Charlotta Iverson heter nu. Ja, så att hon tog den här bilden och några till oss, annars hade jag inte fått sånt, så det var jätteroligt. Och det här var nog det absolut roligaste. Då, det är ju vinnande då, men vi går in, det är alltså, vi kommer till kaffet på banketten. Och det var inte lönt att gå och byta om. Så vi går ju in med våra medaljer och våra hängande liksom nummerlappar och allting. Och här sitter Vasaloppsfeden och hela delegationen. Alla reser sig upp. Det står en ovation när vi kliver in. Två skåningar alltså. Vad sa du? Jag tror skåningar. Ja, det gjorde det. Ja. Och Erik kommer fram också och han nämner det på podden. Så han, jag vet inte vad han sa där exakt då, för du hade väl hört den podden. Ja, men jag sa det, de kommer in från alla dörrar och säger att de har kört både jordensvarsan, nattvarsan och orienteringsvarsan. Och så var det kökliga. Men det var ju så, målet var målet, det var inte tiden. Så vi kallade oss sub 15, vi klarade oss under 15 timmar, vi tog 14:59. Ja, det var en stor upplevelse detta. Och man får säga att jag har nog inte koll på hur trött man var för att man gick nog in i det andra och tredje liksom någonting för att det var så häftigt och så en upplevelse. Mm. Ja, tack. Tack så jättemycket. Ja. Nej, alltså ja, det var ju ansökan. Det var cirka 550 som ansökte. Och jag kom inte med första gallringen. Jag var första eller andra reserv har jag fått reda på då. Och det som hjälpte mig var lite den här Posta Mölle-tävlingen då som jag tillhopp med Patrik och några gubbar till på Hallandsåsen då. Ja. Och sen hade jag ju mitt förflutna som friidrottare, men
liksom. Men det var stenhård konkurrens. Framförallt så tror de så att de vill ha ganska könsfördelat och geografisk fördelning. Och sen vill de in en massa kändisar också. Så vi försökte få med oss Ola Sundén, han är ändå med i IFK Göteborg också. Men han sa nej, det är fixat liksom. Det säger bara ja liksom, du kommer få åka. Men han var för intelligent. De ville ju ha med han då, ja. Sen när de inte fick med han då sa du kan ju sända i radio direkt, du kan hänga med oss. Men det gjorde så att de tog liksom de flesta tjejer som sökte och var kapabla att genomföra det, fick plats. Och sen var det sen, männen fick liksom då lite baserat på annat. Och när vi fick reda på att Lennart hade stolpe ut i första skottet här så sa jag till, ringde honom till projektledaren och sa att sätt upp honom på reservlistan. Så började de här bytarna med att en i Berlin blev gravid och de kunde inte ens hinna åka med två platser där. Och sen var det ju folk som insåg att vi fått ihop utrustningen. Det här var jobbigare vi tänkte oss. Söderväng halkade väl in 2 månader innan var och allt sånt. Så att det här var ju ganska sent på det. Hur många var det? 139. Men det kom nu bara 132 till start. 132, ja. Och 111 eller 112 som kom i mål. Antal skåningar? Vi var ju några stycken. Det var ju vi två, en från Ven vet vi ju, där är två, tre från Malmö. Två tjejer från Malmö i alla fall, skriker skåneåkare. Där var nog från andra sidan också, Österlens sidan. Men det var ganska, vi hade så inte mycket kontakt med dem. Men vi gjorde det lite i den här IFK-andan då, som Patrik och jag. Och sen, vi hade ju inte bra upplevelser från snön här nere, men jag var uppe i Sälen, då ringer jag Patrik och säger det går lätt här uppe på skidorna. Och det var jätteskillnad på snö alltså. Och sen, ja. Det var 8 skåningar och 1 skåning. Ja, 8 skåningar. Ja. Och de som bröt, alltså det var lika stor brand, för där var... Det var alltid från att bindningen gick sönder till... De plockade bort han ifrån TV också, Evertsberg. Alltså vi hade ju tro sista sträckan inför, då hade vi den här killen bakom oss med pannlampan, han hade en kamrad också. Så hörde vi bara, nej vi skickar ut en patrull nu och förhandlar med Evertsberg. Klockan kommer det ta 32 timmar för dem att komma mål liksom. Så att vi försöker övertala dem till att bryta. Och jag tror det var Stefan Wills. Ja, så han var det nog som var där ute då, för det såg sig att han... Och där ligger en sekvens, han gråter. Alltså han ville ju göra detta. Och det var nog, han hade åkt i 32 timmar. Ja. Hur gick det för tjejen som gick på serie? Hur gick det på första backen? Kom hon imorgon? Jag såg inte hur det var. Det var en tjej ja. Men det här med man hade ofta, ibland hade man en tåren, eller då med alltså spänne bak, och så hade man den i tåren och den fri. Och jag var smen då för när jag höll på med stavarna, jag sökte upp allt jag kunde söka. Och då säger han att förr så, då när du inte spänner bak så lägger du bara ner hälen, ska du bromsa också. Alltså bromsa då med hälen i då. Ja. Detta var mycket spännande att höra. Men jag vet inte hur jag skulle vilja köra. Men ni ska ha ett jättestort tack för ni har fördjupt er kväll här. Och en liten blomma, jag har inte packat upp dem där för att då hade de hållit fruset innan ni kom hem. Då vet ni att de håller sig. Jag ska säga en sak då, det gäller Vasaloppet. De blev så, alltså det är 100 år att få göra det här som de gjorde. De gjorde det fantastiskt. Alltså det var man i huset, det var Staffan Larssons fru räddade mitt liv då med pannkakan. Och liksom,
Alltså helt otroligt, och vilken PR, alltså den ligger ju i själen hos många av Vasaloppet också. Och vi kostar ju inget med att få oss med startavgift eller någonting, utan det var verkligen för hylla någon som hade startat det här. En applåd för Vasaloppet. Men nu ska vi på träningsläger. Nu ska vi på träningsläger. På nästa vasa. Här är vi i Riksvallarna med IFK Helsingborgs resan upp där innan Vasaloppet någonstans i slutet på januari, början på februari. Mycket snö som vanligt. Jag ska bara se om det blir något ljud här så småningom. Men det är ju vår buss i alla fall. Tyst. Eller ljud. Men det var inte mycket. Kan vi få mer ljud på sig? Vasaloppet i år. Upp med en hand. Börja där. Det var två. Och Vasaloppet öppet spår. Det var lite magert. Förlåt? Absolut, ja. Ja. Köpte du ett helt paket? Köpte du ett helt nytt paket? Det ska vi säga, det blev lite häftigt. Ja. Funkar bra. Ja. Är det lagom högt? Ja. Hur många meter har du blivit här uppe? Ja. Lycka till. Han heter Johan Blomgren. Han känner ni igen där, va? Ja. Här kommer Hans Ove. Eller hur? Här kommer Göran. Vart är det då? Nej. Det är nöjda. Är nöjda? Hur många mil har du bytt totalt, eller? 10? 10 mil? Jag har blivit med. Nej.
Mellan 12 och 15 kan jag säga. Oj. Kicke, du får komma här på vägen. Berätta nu vad du är mest nöjd med den här turen. Jag är mest nöjd med att jag har pluggade skidor idag. Har det funkat? Det funkar superbra. Ja. Överlycklig faktiskt. Jag är på topp nu. Hon heter Kiki By. Ingenting. Som talar. Bara samtalade fester. Ja. Ja. Det är mitt värdetips. Vi har köpt, du har köpt sexan. Och vi har köpt det värsta vi har kunnat. Vi ser inte dig. Nej, jag har köpt det värsta. Det är en svans. Här har vi fått nu två stycken rum med sex plats i varje rummet. Och här sover Jan. Och jag har fått den stora äran att ligga vid sidan av Jan här. Och där ligger allt rummar. Och vi går en rum in här. Så kommer vi till Göran som bor där i den sängen. Hans-Ove, som är här uppe. Och Georg Born. Och här är den bredaste sängen på Sjöjö. Den kundigt. Det är vår kära vardinna. Eva Borgåsson. Och hennes kära make, Bengt. Som vi har gjort något riktigt gott här. Det är nyttigt. Det är när vi gjort detta. Där bor vi, i det huset, ja. Vad ska vi göra nu, Göran? Vad ska vi göra nu? Vi behöver hämta skidorna för att åka upp till Småga och känna lite på spåret som första gänget har placerat idag. Vi ses där uppe. Det har vi. Det kommer alla. Vad lägger du på för något? Det är HF. Ja. 2015. Ja. Blir alla bra nu, tror du? Ja, perfekt. Det är så här det går att finna laddningsstolen. Nu har vi kommit till Smågan och här träffar vi ytterligare två trevliga IFK-are, Anders Samuelsson och Anders Edling. Hur mår jag då? Oj. Ja. Du har riktigt ärvade veteran. 16 starten. Ja, han säger det. Jag har ingenting att kommentera. Det är så bra. Men vad ska du göra nu då? Vad är tanken nu att du ska göra? Jag har ingenting. Ja, vad ska du göra idag? Jag ska testa vilka skidor det är bra. Jag ska göra den här.
Ja. Så vi får se vad det blir. Vallar sig själv i... Ja. Det är flera själv. Det är tanken till att bli lättare. Ja. Inget snöre. Nej, det är ju... Vet du vad klockan är? Det är långt in till snöret. Ja. Helt kvart just nu, va? Ja, ja. Jag tänker inte plocka fram någon snöre. Nej. Är du nöjd nu? Ja, verkligen. Idag har det gått jättebra. Ja. Hur många kom nu förbi? Inemot 9000 har jag gått förbi då. Oj. Och jag har 90 stycken som har serverat dricka. Ja. Roligt. Ja. Då är det morgondagen som gäller ut. Ser vi fram emot morgondagen, ja, då är det 2000 mindre. Och sen har vi fredagsstafetten. Med 1200 lag. Och sen Stora Vasaloppet, stora drabbningen på söndag. Ja. Taket var ju 15000 och sen brukar jag 8-10% inte komma, så att 13-14000 kommer att bli så här förbi då. Hur länge har du varit med? Ja, jag har nog varit med 10-12 år här uppe. Ja. Sen är ju klubbarna från Lima och Sälen som ser till att det kommer in folk och sen får jag se till att vi har något att göra. Ja. Men förutsättningarna kan inte vara bättre än idag, det är väl. Nej, jag har hört många åkare som har sagt idag att det här var toppnotering på ett år. Ja. Och det är väl tack vare att det var mildvärd något dygn här, eller nollgradigt ungefär, så snön satte sig. Ja. Sen har ju de här spårkillarna gjort ett fantastiskt jobb. Jag ser dem. Ja. Det är, nej, mycket bra. Så de duller och kör hela natten? Ja, fram till efter midnatt någon gång. Ja. Och sen ska det ju ha 6-8 timmar och frysa upp snön. Ja. Vad tror du om morgonen då? Väderleksrapporten ser ju rätt så bra. Lite kallare nu? Kan bli lite kallare, men inte mycket. Nej. Tror inte. Och du ser ju här så rent och snyggt. Det är, ja. Det är inte upptrampat och sorgigt på något sätt. Nej. Mycket bra. Kan du, tack så bra. Tack så bra. Stjärnan hela tiden. Detta är alltså på söndagen efter öppet spår har gått. Så vi har gått testarbete för att åka öppet spår på måndagen.
Hej. Nu är det som så att när vi ska prata, nu ska vi sjunga den i sjön för att vara i början. Det är fortfarande 6-7
kilometer kvar till kontrollen i Oxberg. Och jag har aldrig varit tvungen i de här olika motionsarrangemangen jag var med i tidigare att bryta något lopp. Första gången får jag här i Vasaloppet under de här förhållandena då. Jubileumsvasan, 100-årsjubileum, första gången som veteran. Sådana här mörka tankar. Ska jag bryta här? Spåret går ju då ganska nära en väg. Så tanken var att jag ska gå ut dit, stoppa någon bil, försöka få lift ner till Mora. Den där tanken övergav jag, som tur var. Jag började gå mot Oxberg. Ser skylten Oxberg 6 km, 5 km, 4 km, 3, 2, 1. När jag börjar närma mig Oxberg hör jag spiken säga: vi drar repet om 15 minuter. Då kommer de här mörka tankarna igen. Nu blir det säkerligen en buss härifrån Oxberg in till målet i Mora. Kommer fram till kontrollen och säger till masarna och kunderna: jag vet om ni är helt suveräna. Ni har hjälpt mig tidigare när stavar har brutits, när bingar gått sönder. Peka ner på vänster pjäxa. Men pjäxor kan ni hjälpa till med det. Det kommer fram en dalmas till mig. Han frågar mig: du, vad har du för storlek? Säger jag: 45 någonting. Bra, kom med här. Han plockar fram ett par pjäxor, ett par matsus till mig. Prova de här. Passar perfekt. Och jag inser då att jag kanske tar mig till Mora den här gången också. Lika lätt nedstängd jag var när jag kom in i kontrollen, lika glad var jag sen jag lämnar. Och de här pjäxorna passar perfekt, skidorna går perfekt. Och när jag lämnar kontrollen i Oxberg, säger spiken: om 4 minuter drar vi repet. Och så glad som jag faktiskt var när jag kom in i Mora den här gången, för 31 gången, så glad har jag nog aldrig varit. Och är fortfarande, en och en halv vecka efteråt. Tack så mycket för det. Vilken enorm service det är i Vasaloppet. Sen skulle jag vilja intervjua en som har åkt Vasaloppet för första gången. Vill du stiga fram? Det kan jag väl göra. Du heter Adrigal, eller det kan du inte heta. Svärsson, ja. Peter Wiklund heter jag. Vad sa du? Nybliven EF-bonare och har börjat att köra lite stavlöpning nere i Jordbordalen i våras. Tänkte att tanken var lite lockande att köra ett Vasalopp. Ja. Så åker inte du på söndagen eller öppet två? Nej, så. På söndagen. Ja. Så att jag fick ju, jag har fått en biljett här, så 2 veckor innan så köpte jag en biljett. Vilket statligt studie idag? Tionde ledet. Oj. Mycket folk framför mig. Ut och kör lite tidigt. Hur lång tid tog det innan du kom upp på backen? Cirka 1 timme och 20 minuter. Jag förstår. Det var mycket intermezzo med brutna stavar. Ja, det såg jag när vi kom fram att ha fullt med både stavar och det var det man hade fokus på. En och en halv timme att titta in och hålla stavar. Hade du koll på lite med tider och så? Du är så vältränad och tänkte det ska inte vara något problem för mig. Nej, jag tänkte väl att det ska väl gå bra. Ja, precis. Hade ingen tid. Någonting. Nej, skulle bara göra långt. Precis. Ja. Och det kändes bra till Smågen? När man kom upp där och var solsken och medvind och Men det var rätt snabbt för honom.
mycket snabbt. Ja. Så att det gick halva loppet tyckte jag var jätteskönt. Det var det. Och sen kom det lite osäkra spår. På slutet, ja. Var det isigt då också? Ja, rätt mycket isigt och sen blev det mjukt och sen försvann. Var det med om alltså, isigt och snabbt? Var ja. Det så att man föll framför dig? För jag förstår att det inte föll. Jo. För det var så. Oxberg hörde här och en som hade problem. Ja, ja. Det är en metersback till Oxberg. Som sagt, för första gången. Så att jag har aldrig åkt den här backen innan. Nej, du visste inte hur snabbt det kan gå. Det gick helt snabbt. Ja. Och jag låg i ytterspåret och sen 4-5 meter framför det en annan herre som trillar mitt framför mig. Nej. Och jag har en väg utanför och alla andra kommer där. Så jag kör över honom. Nej. Tackar för honom. Ja, men jag då flyger min bildkap. Nej. Jag tänkte att vi skulle berätta nu som har funkat perfekt hela vägen. Ja. Men bindningen gick av. Ja, alltså pexan var där och skidan var där. Och sen var det plasten i bindningen hade gått av. I kraften. Så du var i Oxberg, efter Oxberg? En bit innan Oxberg var det. Innan Oxberg? Ja. Så jag hade lite tur. Jag kunde kämpa på med en skida. Så jag gick i starten ner där. Och sen fick jag hjälp med Oxberg också med en ny bindning. Och sen var det en ny skida och en ny vinningen. De började på vinningen på. Det är en fantastisk service de har. Så det låg att shoppa en ny vinning och sen var det bara till att lita ihop. För då var man trött de sista Det förstår jag. Får man fråga dig vad du hade för tid när du körde under målportalen? Körde över gruppen och in i mål. Vad sa du? 8-5. Jättebra. I sitt första Vasalopp. En applåd. Tack så mycket. Ja, vi har väl inte så mycket mer att bjuda på. Om det är någon som har någonting trevligt Vasalopp som gynnar att berätta så välkommen fram. Jag har en liten rolig anekdot. Ja. Välkommen, Christian. Det är kul att vara här. Och se Svenne också, och det gamla gardet. Mitt första Vasalopp 1996. Det är faktiskt tack vare Lasse Turesson som jag är här idag. Så jag bjuder tid på honom och sen ska han få en fin Vasaloppsmeny efter detta. Det är inte varför hans del. Vi var grannar. Ny granne från Rausöda som stått här idag. Men det var ju ett speciellt Vasalopp 1996. De små barnen där hemma då vet jag skulle vara med på TV. Och jag köpte skidor på postorder där på Sävit Pölders sport i Småland. Och jag tyckte jag var vältränad. Jag behövde inte träna så mycket inför mitt första Vasalopp. Jag var ju då typ 30 år yngre. Lite drygt. Vi kom ju upp dit och det var plusgrader i starten. 6 plus. Så det var ju väldigt plaskigt. Och min fru hade då tryckt på record på videospelaren där hemma dessutom om I work to. Moranis hade sagt, i det här vädret åker jag inte på gift. Vilket fall som helst, det kom iväg och det blev väldigt lönt. Och i moxbordarna, strax innan jag påkörde av en tysk, han körde sönder staven. Så jag kom in där i moxbordet med en stav. Och Katarina Sjöberg heter hon, tror jag, på svensk sporttelevision kom fort fram i micken och tyckte att här har vi ju Gustav Vasa själv. Och jag hade precis varit i med lite blåbärssoppa och bulle. Och hon tryckte upp mikrofonen så här och frågade hur det kändes. Och jag var fly förbannad dessutom på tyska. Så jag spottade både blåbärssoppa och bullar och allt annat. Men jag lovade ju mina ungdomar och mina barn att jag skulle vara på TV och mycket riktigt. De hade tydligen stått där hemma och flaxat med armarna och frugan och de flesta var lyckliga. Vi fortsatte, kom till Evertsberg och det var väldigt kallt om tårna. Det var ju alltså, isvatten rätt ner bara i pjäxorna, så mjukt som det var och inga spår här. Och där står Svensk Television sporttid nummer 2 och vi ser när jag värmer upp mina tårkännande skolan på Evertsberg. Jag tänkte att det måste vara en komfort, alltså. Är det alltid så där man åker med i Helsingborg? Skitsäkert. Kommer i mål.
på 11 timmar och 20 minuter, så det är galet. Och där är ju vi eliten då, inklusive själv. Och framförallt då Victor Jönsson och Svenne har väl fått både massage och läggat där i källaren, att det är mys, titta på TV och sett en del av det här på sportspegeln. Och det sista Victor sa såhär, lova mig en sak, Christer. Jag har åkt Vasaloppet över 40 gånger. Jag har aldrig fått vara med på TV. Du måste skriva någonting i det på bladet för mig skull. Så att det var en härlig tid. Jag tycker vi ska inte bara säga att det var praktiskt och enkelt att resa i på Helsingborg, utan det var en väldigt hög stämning, och det beror bland annat på Sven och det gänget som var på den tiden. Och även Bengt, jag kan inte glömma förstås, kassören och den evige. Och Victor Jönsson hade ju också tillfört väldigt god stämning och humor. Och jag vill känna ändå som jag var på nu med Ryssland att det första och andra gången på 27 år att det är lite stort intresse och väldigt god stämning fortsätter då. Så att hoppas det håller i sig. Vad var det jag skulle säga? Och grattis Stina för att igen också. Tack så mycket. Ja, nu tänkte jag att min kompis sen många år, jag tävlade mycket och tränade mycket. Nils Mågenberg, han sitter här borta. Och jag har ju gått med att jag åker Vasaloppet. Och Nisse, han har ju inte nöjt sig med det. Och jag åker i Sverige. Vad har du varit där jag har gått någonstans? Så får du veta själv. Jag och Solovi har kamperat ihop i alla år. Och jag drar mig till minnet en gång. Det var inte modern för rullskid när vi började köra. Utan vi gick ner för snö. Och vi anmälde oss till alla tävlingar som var i Småland med omnejd. Så vi anmälde oss till ett lopp där uppe, fina loppet. Finnloppet, Ljungby. Och då tänkte jag, är det några som åker så långt som åker från Helsingborg upp till Ljungby, så måste det vara elitåkare. Och vi såg ju så smala och smärta ut på den tiden. Så vi blev satta i första ledet med gemensam start. Och det var nere med inläggaren där. Men när vi kom ner till skogsbynet, där spåret gick upp till två spår, det blev en effektiv stopp. Vi såg och jag först där i ledet och alla smålänningarna bakom oss. Och de blev vansinniga och sprang ut i skogen med skidorna och skulle fram. Jag vet inte om det var en sidningsstopp också. Ja, det var det inte den gången. Nej. Men Jesolo, han älskar att åka och köra bil. Så att han hade sin vita Saab. Exakt, ja. Den var känd i hela södra Sverige. Ja. Och då hade vi takräcker och så. Två paket skidor på taket i påsar. Exakt, så. Så vi spred skidkultur från Skåne på en sån. Ja. Jag tänkte skulle berätta någonting, jag tänkte på Vasaloppet, men Vasaloppet det går även i USA, i Mora och ja. I USA. Nu var jag den fördelen att jag blev veteran, och när man blir omtätt i Vasaloppet och är veteran så har man vissa fördelar när man går med i veteranklubben. Det är inte bara en gratis startavgift utan man blir erbjuden att hänga med. Så jag var i Minnesota och körde Vasaloppet där och träffade många svenska amerikaner som var framme och nästan grät när man fick höra svenska språket tala. Och så likaså var jag i Kina och det var också veteranerna som kom med en inbjudan. Ja, ja. Då kunde du prata med Kina. Nej, jag måste tacka dig så mycket för ikväll. Vi har haft mycket tid tillsammans, du och jag. Så får du berätta om Italien och Marcia Longa. Ja, alltså tiden går ju fort. Och det var en god vän till mig och sa,
Nisse, när åkte du sista Vasaloppet? Och man tar aldrig till för lite. Jag hade åkt mycket, det var tiden jag åkt mycket fortare än jag hade räknat med. Men när jag var nere i Italien så ringde min dotter mig och sa det att jag hade gratulerat att det blir morfar. Och stämningen på trappan, jag var uppe på hemvägen från hotellet. Så det lyser ett hoppets ljus där. Och den grabben är 17 år i huvudet. Så länge sedan var jag i tal och kör skidor. Nu räknar jag tiden på barnbarn. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Vi hörde innan att Anstall, han var 22 år och det är Vasaloppets yngste segrare, 22 år. Och 1969 när jag åkte mitt första Vasalopp, då var jag också 22 år, men jag vann inte. Men tack för att ni kom. Trevligt. Jag stannar gärna kvar och pratar. Är det någon som är av med sina glasögon så finns de där borta. Tack för the heaven sends. I got your world upside down. The labyrinth will guide you far away to a place where senses will decay. Your ghost and mind will shadow play. I got your world upside down.